Dios les bendiga, hermanitos. Gud välsigna er bröder. Aquí estamos nuevamente Vi är här ännu en gång para leer la Biblia, para alabar al Señor. för att läsa Bibeln och prata om Herren. Yo pensaba hoy día, hermanos, si seguimos un poco la vida de Moisés. Vamos a hablar hoy día de la vida de Moisés. Och jag tänkte om vi går idag och läser om Moses liv. Todos conocemos a Moisés, ¿verdad? Vi alla vet om Moses, eller hur? Todos hemos leído en alguna u otra ocasión sobre Moisés. Vi har alla läst om Moses en eller flera gånger. Hemos visto tal vez películas de Moisés, Vi kanske har sett någon film om Moses. cuando Moisés, ¿verdad?, cruza el Mar Rojo. Då Moses går över det Röda havet. Cuando pasan los milagros, ¿verdad?, de las plagas en Egipto. Då alla de här de mirakler skedde i Egypten. Hoy día no vamos a hablar de estos milagros, hermano, Idag ska vi inte tala om dessa under och miraklen som skedde. sino que vamos a hablar de lo que Moisés nos puede decir a nosotros como creyentes. Men vi ska titta närmare på det som Moses kan lära oss till oss troende. Lo que nos puede enseñar la vida de Moisés a nosotros como creyentes. Det som Moses liv kan lära oss som kan lära oss. Moisés fue un hombre de Dios que siguió lo que Dios le dijo. Hizo lo que Dios le dijo. Moses var en av Guds tjänare som gjorde det Gud ville. Dios le dio una misión y él cumplió la misión que Dios le encomendó. Le dijo, Gud gav honom ett arbete att göra och Moses utförde det arbetet. aunque al comienzo con temor, ¿verdad?, no estaba seguro cómo lo iba a hacer, pero Moisés cumplió 100% la misión que Dios le había dado. Fastän i starten så var det lite vagt och han var lite osäker, men han gjorde sitt arbete till 100%. Él hizo lo que Dios le mandó. Han gjorde det Gud hade sagt till honom att göra. Y podríamos tener como primera pregunta antes de leer la Biblia, ¿podría yo decir, hermano, que estoy cumpliendo la misión que Dios me ha dado? Och innan vi börjar läsa lite ur Bibeln så kan vi fråga oss själva, utför jag mitt arbete? ¿Cumplo yo la misión que Dios me ha encomendado? Utför jag det arbete som Herren har givit till mig? Vamos a ver, hermano, entonces hoy día la vida de Moisés y lo que nos quiere decir a nosotros. Och då ska vi ta oss en närmare titt i Mose liv och se vad vi kan lära oss utav honom. Si vamos, hermanos, a Éxodo, capítulo 3, verso 1 al 7. Om vi går till andra Moseboken, kapitel 3, vers 1 till 7. Aquí vemos primeramente el llamado de Moisés, cuando Dios llama a Moisés. Éxodo capítulo 3, verso 1 al 7. Andra Moseboken kapitel 3, vers 1 till 7. Dice así entonces: Och det står följande. apacentando Moisés las ovejas de Jetro, su suegro, sacerdote de Midian, llevó las ovejas a través del desierto y llegó hasta Horeb, monte de Dios, y se le apareció el ángel de Jehová en una llama de fuego en medio de una zarza. Y él miró y vio que la zarza ardía en fuego y la zarza no se consumía. Entonces Moisés dijo: iré yo ahora y veré esta grande visión. ¿Por qué causa la zarza no se quema? Viendo Jehová que él iba a ver, lo llamó Dios de en medio de la zarza y dijo: Moisés, Moisés. Y él respondió: heme aquí. Y dijo: no te acerques, quita tu calzado de tus pies, porque el lugar en que tú estás, tierra santa es. Y dijo: yo soy el Dios de tu padre, Dios de Abraham, Dios de Isaac y Dios de Jacob. Entonces Moisés cubrió su rostro porque tuvo miedo de mirar a Dios. Dijo luego Jehová, bien he visto la aflicción de mi pueblo que está en Egipto y he oído su clamor a causa de sus exactores, pues he conocido sus angustias. Andra Moseboken kapitel 3, vers 1 till 7. Mose vallade fåren åt sin svärfar Jetro, prästen i Midjan. En gång drev han fåren bortom öknen och kom till Guds berg, Horeb. Där uppenbarade sig Herrens ängel för honom i en eldeslåga som slog upp ur en buske. Han såg att busken brann av elden utan att busken brann upp.
Då tänkte Mose, jag måste gå dit och betrakta den underbara synen och se varför busken inte brinner upp. När Herren såg att han gick för att se efter, ropade Gud till honom ur busken. Mose, Mose. Han svarade, här är jag. Då sade Gud, kom inte hit, ta av dig skorna, till platsen där du står är helig mark. Och han sade, jag är din faders Gud, Abrahams Gud, Isaks Gud och Jakobs Gud. Då dolde Mose ansiktet, ty han bävade för att se på Gud. Herren sade, jag har sett hur mitt folk förtrycks i Egypten, och jag har hört hur de ropar över sina plågare. Jag känner till deras lidande. Amén, Señorcito. Gracias, Padre, por su palabra, Señor. Gracias por la Biblia que tenemos ante nosotros. Gracias porque la Biblia, Señor, es su santa palabra, Señor, que nos da ayuda, consuelo, Señor, y nos da también enseñanza, Padrecito. Le ruego a esta hora, seguimos rogando, Señor, para que sea usted con nosotros, que siga usted junto a su pueblo, Señor, con nosotros aquí, Señor. Ayúdenos, Señor, a esta hora, Señor, a que su palabra, Señor, fluya, Señor, sin malos entendidos, Señor, que el enemigo no cambie las interpretaciones, que no tengamos ideas diferentes, Señor, sino que lleguemos, Señor, a un acuerdo con su palabra, Señor, que entendamos lo que dice su palabra, Señor, y que por sobre todas las cosas lo pongamos en práctica, Padrecito Santo, que su palabra viva, Señor, fluya en cada uno de nosotros, Señor, que el enemigo no la cambie, Señorcito Santo. Le ruego por mí, Señor, también a esta hora por la traducción de Daniel, Señor. Ayúdenos, Señor, a llevar su palabra como es, Señor, sin cambiarla. Y en los corazones, Señor, de aquellos que la reciben, Señor, que fluya, Señor, su palabra, Señor, y haga la obra, Padrecito Santo. Gracias, mi Señor. Dejamos esto en sus manos nuevamente, Señor. Amén, Señorcito. Aquí vemos el primer encuentro de Moisés con Dios. Och här ser vi då första mötet mellan Mose och Gud. Y lo primero que vemos aquí, hermanos, es que todos necesitamos un encuentro con Dios. Och det vi ser här är att vi alla behöver att möta Gud. Todos necesitamos un encuentro personal con el Dios Todopoderoso. Vi måste alla ha det här mötet, en personligt möte med Gud. Un encuentro personal entre Moisés fue aquí y Dios aquí. No había nadie más, Moisés y Dios. Det har varit ett personligt möte mellan Moses och Gud, och på samma sätt så måste vi också ha ett möte med Gud. No sirve un encuentro de nuestro padre con Dios, no sirve un encuentro de nuestro abuelito con Dios, tiene que ser un encuentro de nosotros con Dios. Det räcker inte med att era fädrar eller din fader eller din farfar har mött Gud. Nej, ni måste själva ha ett möte med Gud. Todos necesitamos un encuentro personal con Dios. Alla måste ha ett personligt möte med Gud. Y lo primero que vemos aquí, hermanos, en esto, al encontrarse Moisés con Dios, ¿qué es lo que dice? ¿Qué ocurre? Och vad är det som sker då Mose möter Gud? Vad är det som händer? Vad är det som sägs? Verso 5 dice, una de las cosas más importantes que el que se acerca a Dios debe saber. Och i vers 5 så ser vi det som är det viktigaste då man möter Gud. Dice el verso 5 aquí, no te acerques, quita tu calzado de tus pies, porque el lugar en que tú estás, tierra santa es. I vers 5 så står det, då sade Gud, kom inte hit, ta av dig skorna, till platsen där du står är helig mark. Dios es santo, hermano. Gud är helig. Lo primero que el cristiano, que la persona que se acerca a Dios debe de saber es que Dios es santo. Det första som en bör veta då de träffar Gud är att Gud är helig. Dios es santo, hermano, y acerca de él no puede haber nadie que no esté santificado. Gud är helig, och det bör inte finnas någon som inte är helig inför Gud. Nadie se puede acercar a Dios con malos deseos. Man kan inte träffa Herren med dåliga tankar och dåliga tankar. Nadie se puede acercar a Dios con ideas pecaminosas, hermano. Man får inte närma sig Herren med syndig tanke. Nadie se cree, hermano, que se va a ir al cielo si no se santifica. Ingen kommer att komma till himlen om de inte helgar sig själva. Porque dice aquí en el verso 5, no te acerques, quita tu calzado de tus pies, porque el lugar en que estás, tierra santa es. Se apareció Dios ahí y era un lugar santo. Så som det står i vers 5, då sade Gud, kom inte hit, ta dig skorna, till platsen där du står är helig mark. Där vårt Gud är det heligt. Donde el Señor está, hay santidad, hermano. Där Gud är finns det heligheter. De otra forma podríamos decir, sin santidad, ¿verdad? Dios no se muestra. Si no hay santidad, pues Dios no se Om det inte muestra. finns någon helgedom så kommer inte Gud att vara där.
Y esta santidad, hermanos, que vemos aquí está en toda la Biblia, que aparece aquí por lo primero que le ocurre a Moisés, aparece durante toda la Biblia, la santidad. Och, La santidad mm, existe a través de toda la och Biblia. heligheten, så som det fanns på Mose tid, finns över hela Bibeln. Det finns över all tid. Lo que vemos aquí, lo primero que vemos aquí, que se tiene que quitar el calzado porque para acercarse a Dios hay que santificarse, eso sigue en toda la Biblia. Och det att man måste helga sig själv innan man kommer till Gud är någonting som finns över hela Bibeln och som fortfarande är. Y hasta que llegamos al último libro de la Biblia, ¿verdad? Hasta que llegamos a Apocalipsis, ahí en el capítulo 19, también nos habla de la santidad, hermano. Durante toda la Biblia nos dicen que el creyente debe santificarse. Under hela Bibeln så står det att man måste helga sig själv. Att man måste helga sig för att vara med Gud. Att man måste vara helig. Från första Moseboken till sista boken, Uppenbarelseboken, så talar de om att man måste helga sig. Si vamos a Apocalipsis, hermano, pero no se pierdan de Éxodo. Om vi går till Uppenbarelseboken, men tappa inte bort andra Moseboken. Si vamos a Apocalipsis, hermanos, vemos aquí que al final, una de las últimas cosas que ocurren, nos habla de la santidad. Apocalipsis 19, versos 6 al 8. Och då här i Johannes Uppenbarelseboken så kommer vi då få se om lite mer om helgedom, om att helga sig. Dice aquí en Apocalipsis 19, versos 6, 7 y 8. Om vi går till Johannes Uppenbarelseboken, i Uppenbarelseboken kapitel 19, vers 5, 6-8. Y oí una voz, y oí la voz de una gran multitud como el estruendo de muchas aguas, y como la voz de grandes truenos que decía, Aleluya, porque el Señor nuestro Dios Todopoderoso reina. Gocémonos y alegrémonos y démosle gloria porque han llegado las bodas del Cordero y su esposa se ha preparado. Y a ella se le ha concedido que se vista de lino fino, limpio y resplandeciente, porque el lino fino de las acciones justas de los santos. Uppenbarelseboken kapitel 19, vers 6-8. Och jag hörde liksom rösten från en stor skara, lik bruset av stora vatten och dånet av kraftig åska. Och det sade, Halleluja, Herre vår Gud, den allsmäktige har blivit konung. Låt oss vara glada och jubla och ge honom ära. Till Lammets bröllop har kommit och hans brud har gjort sig redo. Och åt henne har givits att klä sig i skinande rent linnetyg. Linnetyget är det heligas rättfärdighet. Hermano, aquí nos está hablando en Apocalipsis, ¿verdad? Del final ya de las cosas, cuando ya la gran Babilonia ha sido destruida, la gran ramera ha sido destruida, cuando ya viene Jesucristo, ¿verdad? A reinar. Och Uppenbarelseboken talar då om då Herren kommer och då det stora Babyloniet har förstörts och då Herren tar all makt. Aquí justito antes, ¿verdad?, de empezar el milenio, los 1000 años con Jesucristo, antes de que ocurra eso, pues ocurre esto que vemos aquí, las bodas del Cordero. En el verso 7 dice al final, llegaron las bodas del Cordero y su esposa se ha preparado. Och det här talar då om just innan millenniumet sker, då Herren tar över all kontroll. Och då ser vi här vad som sker innan det. Till Lammets bröllop har kommit och hans brud har gjort sig redo. Dice aquí las bodas del Cordero, la esposa del Señor. ¿Quién es la esposa del Señor? Och här står det då att Lammets bröllop har kommit och hans brud har gjort sig redo. Och vem är då bruden? Y aquí dice en el verso 8, a ella se le ha concedido que se vista de lino fino, limpio y resplandeciente, porque el lino fino es las acciones justas de los santos. Och om vi fortsätter läsa så ser vi att i vers 8 så står det, åt henne har givits att klä sig i skinande rent linnetyg. Linnetyget är det heligas rättfärdighet. Dice aquí que la esposa del Cordero es la iglesia, hermanos. Och här står det att bruden är kyrkan, det är församlingen. La congregación, hermanos. Att församlingen är bruden. ¿Y quiénes están ahí, verdad? Aquí dicen al final del verso 8, dice que son los santos. Och här står det i vers 8 i slutet då att linnetyget är det heligas rättfärdighet. Att det är de heliga som är i kyrkan. Porque el lino fino es las acciones justas de los santos, hermano. För att linnetyget är det heligas rättfärdighet. Los que pertenecen a la iglesia del Señor son los santos, dice la Biblia. De som tillhör i Jesu Kristus församling är de rättfärdiga.
Los santos son los que se han apartado del pecado, hermano. De heliga är de som har gått ifrån synden. Los que hacen como dice la Biblia, ¿verdad? Se niegan a sí mismos y hacen lo que Dios dice. Så som det står i Bibeln, att det är de som förnekar sig själva och gör Guds vilja. Y si buscamos la santidad a través de toda la Biblia, ¿verdad, hermano? Nos habla una y otra vez que el creyente, que las personas que siguen a Dios deben santificarse. Och om vi läser igenom om det heliga i Bibeln så ser vi att i varje vers eller varje ställe så står det lite om att man måste helga sig, att man måste gå bort från synden för att vara helig. Alejarse del pecado, hermano. Att gå bort från synden. Y primera cosa que Moisés debe aprender aquí entonces, que para acercarse a Dios hay que acercarse en santidad. Och det första som Mose som vi bör lära oss om Mose som lärde sig att man måste helga sig för att komma närmare Gud. Hoy día muchos quieren, hermano, los grandes milagros de Moisés, que ocurran nuevamente, que ocurran milagros grandes, pero pocos quieren acercarse a Dios en santidad. Nu finns det många personer som vill göra samma sak som Moses gjorde, göra det under med hjälp av Gud som han gjorde, men det är få som verkligen vill helga sig och gå bort från synden. Moisés aprende en su primer encuentro que debe acercarse en santidad. Mose lär sig i första mötet med Gud att han måste helga sig själv. Hoy día no se habla mucho de este Dios santo. Och nu för tiden så pratar vi inte mycket om den här heliga guden. No se habla mucho que Dios es santo y para acercarse hay que hacerlo en santidad. Man lär inte mycket om att man måste helga sig själv för att komma nära Gud. Son cuentos como de viejitos, cosas de viejos, cosas que ya no se necesitan. Det är som historier för de äldre personerna. La santidad ahora no es como para ahora, se piensa. Att vara helig är inte någonting som man tänker på nu för tiden. Ahora puede vivir en amor libre, se dice. Och nu säger man att man kan leva i Guds kärlek. No hay ni siquiera para qué casarse. Med fridkärlek. Att man kan leva i fridkärlek. Utan att göra någonting. No hay que casarse si no lo desean. Man behöver inte gifta sig om man inte vill. Y si te casas, pues no tienes tampoco para qué tener un matrimonio santo. Och om man gifter sig så behöver man inte ha ett heligt äktenskap. Hermano, hoy día nos enseña mucho sobre la santidad. Idag så lär man inte ut mycket om det här. Cristianos viven sin casarse hoy en día. Kristna bor med varandra utan att gifta sig. Matrimonio sin santidad. Det finns äktenskap utan helighet. Hombres que hacen flirteo, ¿cómo se dirá eso? Coqueteo, que miran a otras mujeres. Det finns män som flörtar eller som stöter på andra. O mujeres, ¿verdad? Que miran con deseo a otro varón fuera de su matrimonio. Eller kvinnor som tittar på andra med otrohet och med lust. Pero la Biblia, hermanos, dice, y bien clara, que sin santidad, ¿qué ocurre? Nadie verá al Señor, dice la Biblia. Men Bibeln är väldigt tydlig och säger att om man inte är helig och utan heligheten så kommer man inte att träffa Gud. Hebreos 12:14 dice, seguid la paz con todos y la santidad, sin la cual nadie verá al Señor. I Hebreerbrevet kapitel 12, vers 14 så står det: sträva efter frid med alla och efter helgelse. Ty utan helgelse kommer ingen att se Herren. Sin santidad nadie verá al Señor, hermano. Hebreerbrevet 12, vers 14. Hebreos 12:14. Hebreos 12:14. Sin santidad nadie va a ver al Señor, dice aquí. Utan helgelse så kommer ingen att se Gud. Y eso le ocurrió a Moisés, hermano. Och detta skedde för Moses. Sácate el calzado, ¿verdad? Para que te puedas acercar. Muestra de una forma tu santificación. Att man måste visa sitt man måste helga sig inför Gud för att närma sig Gud. Para que te puedas acercar aquí a la zarza ardiendo, para que yo te pueda hablar, le dice Dios, ¿verdad? Pues sácate el calzado. För att Gud ska tala med en så måste man ta bort ens sandaler. Demuestra tu santificación. Visa att du är helig. Una pregunta para nosotros, ¿cómo demostramos nosotros que nos santificamos diariamente? Och frågan är då för oss, hur visar vi att vi helgar oss varje dag? Lo que le ocurrió a Moisés fue algo emocionante, ¿verdad? Fue ver, estar cerca de Dios, cara a cara casi.
Det som skedde med Moses är väldigt vackert, för att han var nästan ansikte mot ansikte med Gud. Mm. Hermano, todos tenemos que buscar relación, este encuentro con Dios cercano. Vi måste alla finna den här nära mötet med Gud. No sirve de nada que nuestros familiares, que nuestra esposa, que nuestro esposo busquen a Dios y nosotros no le buscamos. Det ger inget till om man söker om att man inte söker med Herren och man nöjer sig med att ens fru eller att mannen eller att pappan eller fadern eller farfan eller någon tror på Gud. Mm. Tenemos que buscar a Dios, hermanos, y esperar en Dios. Vi måste själva leta på Gud och vänta på Gud. Moisés estuvo ahí antes de que estuviera este encuentro con Dios, ¿verdad? Pasaron muchos años. Gud var där, eller Moses var där väldigt många år innan han mötte Gud på den här platsen. Mm. Tal vez Dios estaba esperando a que Moisés estuviera más tranquilo, más calmado, tuviera un tiempo para Dios. Gud kanske väntar på att Moses skulle ta sig tiden att lugna sig, eller kanske gå närmare Gud. Mm. En la tranquilidad muchas veces se muestra Dios. I stillheten så visar sig Gud väldigt många gånger. El problema es que nosotros hacemos tantas cosas en el día que no tenemos esta tranquilidad para estar con Dios. Och problemet är att vi idag gör för många saker så att vi inte har den här stillheten i våra liv. Så att Gud kan komma till oss. 40 años anduvo Moisés, ¿verdad? Como pastor antes de que Dios se mostrara a él. I 40 år så gick Moses som en pastor innan Gud kom till honom. Pastor de cabritas, de ovejitas, cuidándolas ahí por el desierto. 40 años anduvo por ahí. 40 år var han som en herde, menar jag, som en herde innan han fick möta Gud. Mm. Y ahí se le aparece Dios después de este tiempo. Och så där, efter den stunden så visar sig Gud för Moses. Y lo primero que Dios le muestra, ¿verdad?, es la santidad. Och det första som Herren visar Mose är helgedomen då. Y lo segundo, hermano, es que Dios le da un llamado a Moisés. Och det andra är att Gud tar och ropar på. Le da una tarea específica que hacer a Moisés. Han ger honom ett uppdrag att göra. Un trabajo específico le da Dios a Moisés. Gud ger en specifik uppdrag åt Moses. Y la pregunta sería para nosotros que conocemos a Dios. La pregunta sería, ¿conocemos nosotros nuestro llamado? Och då går det här en fråga till oss alla som vi bör fråga oss själva. Vet vi om våran uppgift? Den uppgiften som Herren gav till oss. Si seguimos en Éxodo, hermano, capítulo 3, pero el verso 10. Om vi fortsätter i Andra Moseboken kapitel 3 men vers 10. Dice así. Så står det följande. Ven por tanto ahora, y te enviaré a Faraón para que saque de Egipto a mi pueblo, los hijos de Israel. Gå nu, jag ska sända dig till farao och du ska föra mitt folk, Israels barn, ut ur Egypten. Hermanos, aquí en Éxodo vemos, hermano, que Dios se muestra a Moisés, le muestra de la santidad y ahora le dice, te envío a hacer esto. Här i Andra Moseboken så ser vi att Gud gick till Moses och gav honom en uppgift så att den här uppgiften att åka till Egypten. Dios le da un trabajo que Moisés ni siquiera se le habría ocurrido en ninguna forma en esos 40 años pensar que Dios le iba a dar ese trabajo. Moses hade då ingen aning om att Gud skulle ge honom en stor uppgift under alla dessa 40 år då han var som herde under den här platsen. Dios le pone un propósito, hermano. Gud ger honom ett syfte. Pero hermano, ¿qué habrá pensado Moisés? Si yo me arranqué de Egipto. Och vad hade Moses tänkt då? Om han nu hade gått ifrån Egypten. Han hade flytt från Egypten. Ya han pasado 40 años que no han andado en Egipto, ¿para qué voy a volver? Y voy a ir yo a sacarlos de allá. Det har gått 40 år sedan jag flydde från Egypten. Varför ska jag gå tillbaka dit? 40 años llevo acá. 40 år var han här. Ya tengo mi trabajo, ya tengo mis cosas que hacer. Jag har redan ett jobb och jag har de saker som jag måste göra. Ya tengo mi vida arreglada, 40 años. Jag har redan mitt liv återställt under dessa 40 år. Más de 20 años acá en Suecia llevo yo y yo diría, ya está mi vida acá, ¿verdad? Si Dios lo manda a otra parte, ¿qué pensaría yo? Och pastorn har då här levt i mer än 20 år och han har redan allt det han måste göra. Men tänk om Herren säger något annat. Y
Y así pensamos nosotros, ya estoy aquí, tengo mi vida, estoy arreglado, pues ¿cómo me va a mandar otra vez de vuelta a Egipto? Och så tänker vi just nu att ja men jag bor ju här, jag har varit här ett långt tag, jag har det jag måste göra. Men sen så skickar Gud en tillbaka till Egypten. Pero ¿qué vemos aquí? Men vad ser vi här då? Dios lo llama, le habla y le da un trabajo que hacer. Gud ropar på honom, han talar med honom och han ger han ett uppdrag att göra. Esto es como decir un giro total en la vida, en la forma de pensar, en la forma de actuar de Moisés ocurre cuando él se encuentra con Dios. Och här kan man se att det blir verkligen en stor vändningspunkt i hans liv, då han måste ändra på sitt sätt att tänka på, det sätt att han talar och det han måste göra. Le cambia toda la estructura que él tenía arreglada en su vida. Ya 40 años, ya está todo listo, ya tengo mi familia, tenía su trabajo, ¿verdad? Pero Dios le cambia todo esto y lo envía a Egipto. Gud ändrar på den här strukturen som Moses hade gjort under de här 40 åren, den här vanan han hade haft, han vände det totalt och sände han ut i Egypten. ¿Qué nos quiere decir esto, hermano, a nosotros como creyentes? Och vad vill det här säga till oss troende då? Es imposible, hermanos, que alguien que tenga un encuentro real con Dios siga viviendo la misma vida que vivía antes. Att det är omöjligt att leva så som man levde förut och inte följa efter Herren. Si sigue viviendo la misma vida que vivía antes de tener ese encuentro con el Señor, pues yo podría decir que el encuentro no fue tal encuentro. Om man har ett möte med Gud och man fortsätter sitt liv och inte gör någonting, då skulle jag säga att det var inte så stort möte det här. Mm. Podríamos tener el ejemplo de Pedro y Andrés, ¿verdad? Los hermanos pescadores. Ett annat exempel är då Andres och Petrus. Mm. Cuando ellos son llamados por Dios, ¿qué pasa? Cuando Jesucristo los llama a Pedro y Andrés que están pescando, ¿qué pasa? Vad händer då Herren ropar på Andres och Petrus då? ¿Qué dicen ellos? Vad säger de då? Dice la Biblia que ellos al instante, dejando las cosas, dejando todas las redes que ellos tenían, le siguieron. Pedro y Andrés le siguieron al instante cuando Jesucristo los llamó. Det står i Bibeln att Petrus och Andreas, Andres då, att de lämnar sitt gamla liv, de totalt förändrades, lämnar allt det som var dåligt och följde Herren. Mm. No es que yo estoy pescando. Det var inget om att nej för att jag syndar. Yo estoy pescando. Ja, att jag fiskar, för att jag fiskar. Este es mi trabajo, estoy aquí pescando, tengo las redes, ¿verdad? Tengo todo arreglado, estoy con mi hermano pescando, tengo mi familia. De sa inget liknande som att jag är här och fiskar, jag har mitt liv här, jag vet vad jag ska göra och jag har arbete att göra. Es que, ¿qué pasa si yo no sigo pescando y voy a ir a hablarle a la gente? ¿De dónde voy a sacar el dinero? ¿De dónde voy a mantener a mi familia? Pedro tenía familia, Andrés tenía familia. Det var ingenting om att de sa, men om jag nu ska följa med dig, då måste jag prata med familjen, jag måste kolla vart jag får pengarna ifrån och liknande. Mm. Si no ocurre esto, sino que dice la Biblia, ¿verdad? Ellos al instante, dejando las redes, dice Pedro y su hermano Andrés, ¿verdad? Lo dejaron todo y ¿qué hicieron? Le siguieron a Jesucristo. Det står här att Andres och Petrus lämnade allting. De lämnade det här nätet och de fiskade för att följa Herren. Yo los voy a hacer pescadores de hombre, dice Jesucristo. Jesus säger att jag ska göra fiskare och jag ska få er att fiska män. Mm. Pescadores de hombre van a ser ustedes, dice Jesucristo. De kommer att fiska män, står det. Mm. Y pasaron esto de ser pescadores, ¿verdad? A ser evangelistas, a ser habladores de la palabra, personas que hablaban de Jesucristo. Och de gick från att vara fiskare till att vara evangelister och de predikade ordet. De predikade Herrens ord. Hubo un cambio en Pedro y Andrés. Det fanns ett stort genombrott i Petrus och Andres liv. Un cambio grande. Andreas liv. Hubo un cambio grande en la vida de ellos. Det fanns en stor förändring i deras liv. Y se cumplió el llamado de Dios, ¿verdad? Och då skedde Guds vilja. Decía yo, ¿conoce usted el llamado de Dios para su vida? Och jag frågade då, kan ni era uppgifter här? Den uppgiften som ni fick av Gud?
Porque Dios no nos llama solamente a ser salvos, ¿verdad? Y después nos vamos a ir al cielo. Nos llama a un trabajo también, hermano. Herren ropar inte på oss för att vi ska bli frälsta bara, men också för att vi ska för att vi har ett jobb här. Dios les llama a trabajar por el reino. Gud ropar på oss för att arbeta i riket, i Guds rike. Le llama a evangelizar, ¿verdad? Han ropar på oss så att vi kan evangelisera, A hablar de otros de Jesucristo. så vi kan tala till andra om Jesus Kristus. A ser la luz y la sal aquí en la tierra. Att vara ljuset och saltet på den här världen. Lamentablemente muchos se llaman cristianos Men tyvärr är det så att många kallar sig kristna, y no conocen el propósito de Dios en su vida y no lo cumplen tampoco. men de kan inte sin uppgift här på jorden. Moisés recibe el llamado de libertar al pueblo de la opresión. Moses fick i uppdrag av att ta och rädda Guds folk ur lidandet och förtrycket. Si seguimos en Éxodo, hermanos, Om vi fortsätter i Andra Moseboken, capítulo 3, verso 9 y 10, i kapitel 3, vers 9 och 10. dice así: el clamor pues de los hijos de Israel ha venido delante mí, dice el Señor, y también he visto la opresión con que los egipcios los oprimen. Ven, por tanto, ahora y te enviaré a Faraón para que saques de Egipto a mi pueblo, los hijos de Israel. Och se, ropet från Israels barn har kommit upp till mig, och jag har också sett hur egyptierna förtrycker dem. Gå nu, jag ska sända dig till farao, och du ska föra mitt folk, Israels barn, ut ur Egypten. Dios envió a Moisés, hermano, para librar al pueblo de la opresión. Gud sände Mose att ta bort ta bort Guds förtryckade barn från Egypten. Una simple persona, En simpel man, un simple hombre, ¿verdad? en simpel man, Llamado a Dios, ¿para qué? som var ropad av Herren för vad? ¿Qué nos dice esto, hermanos, a nosotros? Vad säger det här till oss? Una simple persona que es llamada por Dios a sacar a la gente de la opresión. En simpel man som fick i arbete att ta bort Guds folk ur Egypten. No vemos, hermanos, nosotros las personas atadas por el diablo hoy en día. Atadas. ¿Acaso nosotros vemos o no vemos a las personas en el mundo? Eller är det så att vi inte ser folket som blir förtryckt av djävulen? El diablo, hermano, tiene atadas a las personas. Djävulen har fångat människorna. A mí me tenía atado antes de conocer a Jesucristo. Förut hade djävulen fångat mig, säger pastorn. Yo no tenía ni idea de Jesucristo antes. Jag hade ingen aning om Jesus Kristus förut. No sabía de la salvación. Jag visste inte om frälsningen. Nada. No sabía nada. Jag visste absolut ingenting. Pero alguien me habló de Jesucristo, ¿verdad? Men någon talade till mig om Jesus Kristus. Y la persona que me habló de Jesucristo me regaló una Biblia, ¿verdad? Och den här personen som talade om Jesus Kristus för mig gav mig en bibel. Y así empecé a conocer al Señor. Och så lärde jag känna Herren. Pero alguien se decidió a hablar, a sacarme, tuvo amor por mí y a sacarme de donde yo estaba, prisionero del diablo. Det fanns en person som verkligen brydde sig om mig, som ville få bort mig ur djävulens våld. Som verkligen tog sig tiden till att göra det. Hermanos, el mundo está amarrado por el diablo. Världen har kedjats av djävulen. Atado por el diablo, ¿verdad? En muchas formas. Engañado el mundo. Djävulen ljuger och Engaña el mundo. Missleder folket. A través de la religión, hermano, el mundo está también engañado. Genom religioner så ljuger djävulen för folket. Muchas religiones hay, ¿verdad?, que dicen llevar al cielo, al camino. Det finns många religioner som säger sig ta folket till himlen. ¿Verdad? Pero la Biblia dice que solamente Jesucristo. Men Bibeln säger att enbart Jesus Kristus kan göra. ¿No vemos esto nosotros? Ser vi inte detta då? Vemos a la gente que está atada. Ser vi folket som är förtryckta? Y no hemos sido nosotros, hermanos, llamados a anunciar Och las buenas nuevas. har inte vi blivit kallade till att sprida det goda ordet, den goda nyheten, evangeliet? Anunciar el evangelio de Dios hemos sido llamados. Att tala om evangeliet har vi blivit kallade av Gud. Anunciar que hay una salida. Att visa att det finns en väg, en utväg. Que hay un camino. Att det finns en väg. Que hay una esperanza. Att det finns ett hopp.
Nosotros hemos sido llamados a eso, hermano. Vi har blivit kallade för detta. Todos hemos recibido este llamado, Vi alla har blivit kallade till detta. a hablar del Evangelio a la gente, Att tala om evangeliet till folket. de enseñarle de Jesucristo a las personas. Att lära om Jesus Kristus till folket där ute. ¿Y por qué entonces tan pocos son los que aceptan este mandato del Señor y lo cumplen? Muy pocos son los que Och det är siguen. väldigt que få hacen. som följer Herren och gör detta. Muchos en todo el mundo son creyentes religiosos. Många i världen har en religiös tro. Mm. Pero ellos mismos no han aceptado el mandato del Señor. Men inte de själva har tagit och accepterat Guds mandat. Muchos dicen que han aceptado al Señor, ¿verdad? A través de, qué sé yo, una reunión de música tal vez. Det är många som säger att de har tagit emot Herren genom kanske någon församling för musik. Mm. Pero no han tenido un encuentro con Dios en santidad. Men de har inte haft ett möte med Gud i helgedom. Muchos jóvenes hoy en día, ¿verdad? Dicen que han aceptado al Señor a través de una oración, ¿verdad? Pero no han conocido la santidad del Señor. Många ungdomar har sagt att de tror på Herren, att de har kommit till tro på Herren genom en bön eller liknande. Men de har inte tagit emot Jesus Kristus. Y siguen en su vida igual. Och de fortsätter sitt gamla liv. Un encuentro con Dios debe ser en santidad, hermano. Ett möte med Gud bör vara och måste vara i helgedom. Con el corazón dispuesto y con las reglas de Dios. Med ett öppet hjärta och lidande av Guds regler. Mm. Siguiendo las reglas de Dios. ¿Y cuál era la regla de Dios? Pues ven aquí a este lugar santo, le dice a Moisés. Att följa Guds regler. Och vad var Guds regel då? Att vara helig inför Gud. Y luego recibir el llamado y luego cumplir el llamado. Och sedan att ta emot uppdraget och sen utföra det uppdraget man får av honom. Muchos que entre comillas se convierten hoy en día, ¿verdad? Ni siquiera saben de santidad, ni siquiera saben del llamado. Det finns många som säger sig vara troende som inte har tagit emot det här uppdraget. Mm. ¿Cómo lo van a cumplir el llamado si no lo conocen? Och hur ska de göra sin uppgift, utföra sitt arbete om de inte vet om sitt arbete? La iglesia, hermanos, debe enseñar, ¿verdad? La palabra del Señor y el llamado de cada creyente. Församlingen är den som bör lära folket om detta så att folket kan följa detta. La iglesia debe enseñar la sana doctrina, hermano. Det är kyrkorna som bör lära ut den sanna läran. ¿Y quién es la iglesia? Pues los miembros. Och vem är kyrkan då? Det är medlemmarna. Cada miembro, hermanos, está llamado a anunciar y enseñar y mostrar, ¿verdad? Lo que Dios quiere. Varje medlem är kallad till att göra Guds vilja och följa det som står. Otra de las cosas que vemos con Moisés, hermanos, es que Moisés tenía amor por el pueblo. Och en annan sak som vi ser med Moses, som vi kan ta oss till som kristna, är att Moses hade kärlek för folket. Moisés demostró vez tras vez, ocasión tras ocasión, que él tenía amor por las personas. Moses visade gång efter gång att han hade kärlek för folket. A Moisés le importaban las otras personas. För Moses så spelar folket roll. Han brydde sig om folket. Y vemos que vez tras vez él está orando a Dios, pidiéndole a Dios, clamando a Dios para que Dios perdone al pueblo. Och vi ser att Moses gång efter gång ber till Herren om att han ska förlåta folket. Si leemos Éxodo, Levítico, Números, veremos que, hermanos, que vez tras vez Moisés pide a Dios, ruega a Dios para que Dios perdone al pueblo que se rebela. Om vi läser andra, tredje och fjärde Moseboken så ser vi gång efter gång att Moses ber för folket om att han ska förlåta dem. Vez tras vez que el pueblo se enoja con Dios, que habla en contra de Dios, Moisés pide a Dios que los perdone. Gång efter gång då folket blir sura på Gud och går emot Gud så ber han att han ska förlåta folket. Y era un pueblo grande, un pueblo numeroso. Och det var en stor folk det här. Det var ingen liten, det var ett jättestor folk.
Era mucha gente, era imposible que Moisés los conociera a todos y hubiera estado con ellos, compartiendo mano a mano con ellos, con cada uno. Eran muchos. Era imposible que él hubiera hecho esto. Det var ett jättestort folk och det fanns ingen, det var omöjligt för Moses att känna igen alla personer i det här folket. Dicen los estudiosos, ¿verdad?, que se cree que más o menos 2 millones de personas abandonaron Egipto cuando fueron con Moisés cruzando el Mar Rojo. Och de som har studerat detta, som har forskat och liknande, de säger sig tro att det fanns ungefär 2 miljoner personer som gick ur Egypten då Moses hämtade dem. 2 millones de personas, es imposible que Moisés los conociera cada uno por nombre y que hubiera comido con cada uno. O sea, era imposible que fueran amigos cercanos de él. Det var omöjligt för Moses att känna igen alla de här 2 miljoner personerna som gick ur Egypten. Det fanns ingen, det var omöjligt, det är fysiskt omöjligt att han skulle träffa alla, att kunna känna att vara vän med alla, att vara närmare alla dem. Mm. Y entonces, ¿por qué Moisés ora por ellos y pide a Dios y ruega por ellos si no los conocen, si no son sus amigos? Men varför ber Moses för dem så många gånger och ber om deras förlåtelse till Herren? Porque él tenía amor por las personas. För att han hade kärlek för folket, för personerna. Yo creo que una de las grandes peticiones del pueblo de Dios debería ser, ¿verdad?, que nos dé el amor de Jesucristo por las personas. Och jag tror att en stor böneämne för folket, för Guds folk, är att de ska be om kärleken, så Gud kan ge en kärlek för folket. Que Dios avive el fuego, el amor en mi corazón para que yo tenga amor por la gente que yo no conozco. Att Gud ger oss den här kärleken så att vi har kärlek och ömhet för folket som vi inte känner igen. Sí, pero es que ese no es mi trabajo, podríamos decir, ¿verdad? Es de otro. Pero si el Señor te llamó a que tú anuncies las obras de Dios, pues tienes que hacerlo en amor. Jo, men kanske det här är inte till mig, det är inte mitt arbete, jag har inte fått det här. Men om man varit kallad till Gud så har man det här som uppgift. Y cuando la gente se pone en contra de Dios, cuando la gente se pone a hablar en contra de Dios, enojado la gente muchas veces, ¿qué hace Moisés? Och då folket går emot Herren och går emot Gud och hans lärdom och de inte vill veta av han. Vad gör Moses då? No pide que los destruya, que venga fuego del cielo y los destruya, sino que pide que Dios los perdone. Han ber inte om att det ska komma ett eldregn eller att de ska att Gud ska förstöra det här folket som går emot honom, men han ber för folket han ber till Gud om att folket ska förlåtas av honom. Es que hicieron mal, es que no creen en el nombre de Dios, es que no creen en el poder de Dios. Pero él no se enoja, él pide a Dios que los perdone. Folket trodde inte på Herren, de trodde inte på hans makt, på hans storhet, men han bad för dem om att han skulle förlåta dem. Uno de los grandes ejemplos, ¿verdad? Cuando llegan a la tierra prometida, después de un corto tiempo llegan a la tierra prometida y envían a 12 espías, ¿verdad? Och ett exempel som är väldigt välkänt är då folket kommer till närheten av det förlovade landet och de sänder ut 12 spioner för att se landet. Llegan a la tierra prometida, ¿verdad? Mandan los espías vuelven diciendo que eran muy grandes, que son gigantes, ¿verdad? Y la gente se rebela, se enoja con Dios. Och då de sände ut de här 12 spionerna för att se det förlovade landet, så kommer de tillbaka förskräckta och säger att det fanns jättar, det fanns jättestora män som kan ta död på oss jätterätt. Och folket gick emot Herren och var sura på Herren. Veamos aquí en Números 14, hermanos. Och vi ser här i Fjärde Moseboken. Vi ser här i Fjärde Moseboken kapitel 14. Verso 1 al 4. Vers 1 till 4. Números 14, del 1 al 4, este es un gran ejemplo. Och det här är ett stort exempel som vi kan läsa. Números 14, del 1 al 4. Entonces toda la congregación, o sea, toda la gente gritó y dio voces cuando ya vuelven los espías, ¿verdad? Vuelven los espías y le dicen que hay gigantes, dice en el verso 1. Entonces toda la congregación gritó y dio voces al pueblo y lloró aquella noche. Y se quejaron contra Moisés y contra Aarón todos los hijos de Israel. Y les dijo toda la multitud: ojalá muriéramos en la tierra de Egipto o en este desierto, ojalá muriéramos. ¿Y por qué nos trae Jehová a esta tierra para caer a espada y que nuestras mujeres y nuestros niños sean por presa? ¿No nos sería mejor volver a Egipto? Y decían el uno al otro: designemos un capitán y volvamos a Egipto.
Och det här då, fjärde Moseboken kapitel 14, vers 1-4. Och detta är då det som sker efteråt att spionen kommer tillbaka och säger då att det fanns jättar som vaktade det heliga landet och det förlovade landet. Och då säger folket följande: då börjar hela menigheten ropa och skrika, och folket grät den natten. Alla Israels barn knottade mot Mose och Aaron, och hela menigheten sade till dem: om vi ändå hade fått dö i Egyptens land, eller om vi ändå hade fått dö här i öknen. Varför leder Herren oss in i detta land, där vi måste falla för svärd och där våra hustrur och barn ska bli fienders byte? Vore det inte bättre för oss att vända tillbaka till Egypten? Och de sade till varandra: vi väljer en anförare och vänder tillbaka till Egypten. ¿Se imagina la situación? Todo el pueblo enojado contra Moisés, o enojado contra Aarón, enojado contra Dios. Todo el pueblo hablando mal de ellos. Och kan ni föreställa att hela folket, allt folket, de vart arga på Aaron, på Moses och på Herren för att de hade tagit dit till den här platsen. Tengamos un capitán, ¿verdad? Elijamos a alguien que sea nuestro capitán y volvamos a Egipto. De sa till och med att vi väljer en person som ska leda oss ut härifrån och tillbaka till Egypten. Muchas veces vemos aquí la gente renegar de Dios. Och många gånger ser vi här att folket går emot Gud. Muchas veces vemos a la gente que está tal vez en enfermedad renegar de Dios, hablar en contra de Dios. ¿Por qué Dios me mandó esto? Och många gånger så ser vi personer som kanske är sjuka eller har någon sjukdom, och de går emot Gud och säger och talar illa om Gud. ¿Por qué Dios hizo esto y esto y esto otro? Varför gjorde Gud det här mot mig? Varför ville han att jag skulle få det här och följande? Y nos da rabia, ¿verdad?, que la gente hable mal de Dios. Och vi blir arga då folket talar illa om Gud. ¿Y cómo actuó Moisés aquí? Men hur agerade Moses då efter detta? Dice en el verso 19, Moisés le habla a Dios, habla con Dios, ora a Dios, y le dice en el verso 19, perdona ahora la iniquidad de este pueblo. Och i vers 19 så står det då, efter att Moses hade bett och om folket och följande och liknande, och då står det i vers 19: förlåt nu detta folk missgärning efter din stora nåd, så som du har låtit din förlåtelse följa detta folk allt ifrån Egypten och ända hit. Perdona ahora la iniquidad de este pueblo según la grandeza de tu misericordia y como has perdonado a este pueblo desde Egipto hasta aquí. Sí. Perdona, Dios. Och då säger Moses här: förlåt nu detta folk. Uno podría decir, pero si están hablando en contra de Dios. Och man skulle kunna tänka sig, men de talar emot Gud. Están hablando en contra de mí. De går emot mig. Pero Moisés tiene amor por las personas, hermanos. Men Moses, han har kärlek för folket. Y ora por ellos. Och han ber för dem. Porque él conoce a Dios. För att han känner till Gud. Y él siente que las otras personas no conocen a Dios. Och han känner att det andra folket inte känner till Gud. Porque alguien que conoce a Dios no habla mal de Dios. För att en som känner till Gud talar inte illa om Gud. Los que hablan mal de Dios son los que no conocen a Dios. De som talar illa om Gud är de som inte känner till Gud. Por eso Moisés siente la tristeza, ¿verdad?, que estas personas no te conocen, Dios. Perdónalos porque no te conocen. Och därför känner Moses den här ledsenheten. Han blir ledsen för att han ser att folket inte känner till Gud. No saben lo que hacen, hermanos, estas personas. De vet inte vad de gör, tänker Moses. No saben lo terrible que están haciendo, pero Moisés sí lo entiende y por eso pide a Dios ayuda. Folket ser inte det hemska de gör, men Moses ser att folket går illa, och därför ber han för folket. Y así estamos hoy en día igual, hermanos. Och likadant är vi här nu och idag. La gente no conoce de Dios. Folket vet inte om Gud. No conocen de lo bueno que es Dios. De känner inte till det goda med Gud. Y no conocen lo terrible que es estar en contra de Dios. De vet inte om det hemska som finns av att vara emot Gud. Por eso, hermanos, debemos seguir el ejemplo de Moisés, ¿verdad? Y orar por el pueblo. Och därför måste vi följa Moses exempel och be för folket. Moisés es un ejemplo para nosotros de seguir. Moses är ett exempel för oss att följa. Seguir a Dios en santidad. Att följa Gud i helighet. Moisés es un ejemplo, hermanos, para que nosotros seamos fieles como Moisés fue fiel. Moses är ett exempel för oss att vara troende och fasta så som Moses var. Él fue fiel en todo su llamado y cumplió el llamado. Moses var troende, han var fast i
i hans uppdrag, och det bör vi också vara. Y él fue un ejemplo en oración por el pueblo. Och han var ett exempel i bön för folket. Vez tras vez él oraba por el pueblo, hermano. Gång efter gång så bad han för folket. Así que, hermanos, el mensaje de hoy día, no los milagros grandes que ocurrieron por la mano de Moisés con la ayuda de Dios, sino que el llamado de hoy día es, ¿verdad?, a seguir a Dios en santidad. Och det jag vill visa och dela med mig för er då är att inte alla de här under som Moses gjorde under sitt livstid, men utan det han gjorde för folket, det är hur han var som exempel, som person. A actuar en santidad, hermano. Han agerade i helighet. Cumplir el llamado que Dios nos ha llamado a todos. Han gjorde Guds tjänst. Y orar por los que no conocen. Och han bad för de som inte vet om. Los que no conocen de nuestro Señor. De som inte vet om våran Herre. Que Dios les bendiga. Gud välsigne er.